Det är söndag. Jag vill att han ska berätta vad som ligger på schemat idag. Idag kör vi igång vocals. Yeah! Alla där inne och förbereder sig. Vi kanske kommer ta in solen lite senare ikväll. Jag är lite darrig i fingrarna. Vad du äter för baguette? Jag har en kalkonbaguette här. Håll dig kalkon. Nej, men. Nu är jag också här. That's about it, people. We got bamboo. I got bamboo. Take 58. Nu kommer det in. Take 600. My voice is dying. Watch me die! Sold my seed. Glory for... This piece of heaven that you gave to me. Åh, kraftig huvudvärk. Det gillar jag, men kan du inte bara göra om början istället? Ja. Så får vi bättre... Nej, så slipper du ta om början. Jag får börja, han slarvar alltid med början innan han får skrika ut. The peace! The base. The reason why we rise. Du glömde the rice lite. Nej, jag ska med det. Okej, let's do it. This is what we fall. The reason why we rise. This is why we all just stand so alone. Searching for the end. And then the low place. This is where we all just stand so alone. Du fick till igen. I was aiming for the motherfucker. Turn my headphones. Flaps. Alice made it down to the foot. Thanks, man. Yeah, nu kör vi. Save him! God, let him out here! Fan, jag kommer göra ett fel. Jag ska save him först. Hörni, yeah. Hörni. Du verkar ha svårt för att... Jag kom in rätt nu. Lät inte rätt. Var inte oplis, bara plis. Hallå. Vad heter den andra sångmög från här heter det? Den är Bumflame. Nej, så jag menar, jag kallar det sånt spår där allt sånt skit, sånt rop och såna grejer ligger liksom. Va? Så, ja. Nej, det var inte. Don't listen to me. There is a thing. Growl. Growl.
Nej, jag bara fixar ihop det. Okay, it's Brian Raymond! Bell jokes. Bell jokes. Bell jokes. Tack. Men det här är skrikelsen med. Nu ska vi se här. Men den här, alltså. Men jag spelar ut absolut. Jag bara har freakat på helvete. Let's do it again. This is what we fought! This is what we run! This is what we all just dance alone! Such a body end! And a low price! This is what we always dance alone! Hur var det så lika där på slutet? Ja, jag tyckte du... Och du kom för nära micken, du måste hålla också. Men det var skitsnyggt att ni hoppade över här innan. Alltså Albert, du slutar sjunga lite ändå när ni ska sjunga tillsammans. Och kom in lite bit in, det var asbra. Så ska vi lätt ha det. Ja, jag tyckte det var bra. Jag tyckte bara för att... Ska vi köra den igen eller? Ja, vi kör den igen. Jag tar bort den. Jag måste hålla merch på slutet, det är inte... Alex och Mason är i studion. Din hyla konsort. Din hyla med det. Jag är med staffet. Du är uppe den där som är uppe. Du är uppe den som är uppe. Kolla dessa kanoner. För i helvete. Det måste jobbas. Det känns likadant. Han bara gör sina takes en dag hemma. Det är jag och Jimmy the Web, vad vill ni? Vafan? Åh, herregud vad han gjorde med dig. Han satt i det. Vänta bara. Vänta, kom. Ska du ha? Ska du ha? Nej, man gör det. Ska du ha? Kolla den här. Njaho. Han är så jävla varm så att han... How many times... Nej, vi får den. If I had his money I could do things my way. But little they know that it's so hard to find one rich man in ten with a satisfied mind. Once I was winning in fortune and fame, everything that I dreamed for to get a start in life's game. Then suddenly it happened, I lost every dime. But I'm richer by far with a satisfied mind. Money can't buy back your youth when you're old, or a friend when you're lonely, or a love that's grown cold. The wealthiest person is a pauper at times, compared to the man with a satisfied mind. When life has ended and my time has run out, my friends and my loved ones believe there's no doubt. But there's one thing for certain, when it comes my time, I'll leave this old world with a satisfied mind. How many times have you heard someone say, if I had his money I could do things my way. But little they know that it's so hard to find one rich man in ten
with a satisfied mind.